Jag har delat glatt med mig till de mindre riktigt lottade. Jag tror att du kanske ska lite mer än dina 20 minuter då. Om någon känner att man dessutom vill ställa sig upp och få cirkulation i benen eller någon annan kroppsdel som håller på att domna bort, så är det också okej. Okay. Och det är normalt framtalet av foton och förklaring. Ja, precis. Hade det inte varit så glest hade jag kunnat ordna lite godis och buktlängden. Men det får man inte göra. Jag kan också säga att jag kommer såklart också komma in på integrationsfrågorna eftersom det ter sig naturligt, inte bara mot bakgrund av den diskussion som Lars anförande ledde till, utan bakgrund av vad vi är idag. Men, jag vet inte om ni har säkert vid nu noterat att Anna Kinberg Batra har avgått. Jag vet inte om ni har noterat Göran Perssons kommentar kring det. Han sa, jag har aldrig varit med om något liknande. Vilket åtminstone jag tycker är förbryllande, att om jag inte minns fel så fanns det en partiledare i hans parti som för några år sedan inte lyckades så bra, hade ett stort utbrett missnöje och tvingades bort under former som inte kan ha varit angenäma för partiledaren i fråga, nämligen Håkan Juholt. Jag ser vissa likheter åtminstone, men uppenbarligen Göran Perssons minne selektivt. Och så är det ju ibland när man tittar på historien. Vi minns det vi absolut senast har varit med om och lär oss väldigt mycket om detta. Det har inte minst du skrivit om, Lars. Var det inte med backspegeln som kompass
Ja, och i backspegeln syns ju det man precis har lämnat bakom sig. Men ska man lära av historien får man ha ett lite större perspektiv. Och lära av både misstag och framgångar. Det blir då ingången till min lilla exposé kring hur Sverige blir rikt och framgångsrikt. Men jag ska också ge en annan ingång. Som jag sedan ska försöka återknyta till migrationsdiskussionen. Ni får avslöja om jag har lyckats med detta om sådär 20 minuter eller inte. År 2000 förklarades USA fritt från mässlingar. Fantastiskt, eller hur? Ett framsteg för mänskligheten och mässlingsvaccinet. Varför nämner jag det? Jo, för jag tror 2-3 år sedan så dog folk i mässlingen igen i USA. Någonting hade hänt som ledde till att folk slutade vaccinera sig. Det vill säga man glömde bort vad det var som gjorde, som förklarade framgången. Man tyckte att det där kan gå bra även utan medicin. Det är ju så med vacciner. Att om de flesta vaccinerar sig så klarar sig befolkningen stort. Men när det faller under en viss gräns så kan då i det här fallet mässlingen åter få grepp. Och det finns lärdomar av detta när det gäller institutioner och politik. Och lärdomen generellt sett är att ja, vi ska såklart lära oss av misstag, men det är minst lika viktigt att lära oss att det vi gör bra som leder till att det går bra. Så att vi fortsätter göra det som skapade framgångar. Och inte göra en slags samhällsekonomisk motsvarighet till att sluta vaccinera oss. Och då ska vi se vad det kan vara. Bakgrunden som jag ska tala utifrån är till stor del andras forskning, men till liten del min egen forskning. Jag har sammanfattat den i ett gäng böcker som alla anspelar på Sverige som en kapitalistisk välfärdsstat. Här den allra senaste, den har kunskap och barn på sig. Så omslagen har blivit fulare och fulare under tiden. Den här tyckte jag väldigt mycket om, men de som förstår sig för grafisk omgivning menar att den är allt för präglad av sin tid och nu ser gammal ut. Vilket jag inte tycker var nödvändigtvis dåligt med en bok. Men hur som helst, det går att köpa boken om man gillar detta. I väldigt kort version utvecklade Sverige under lång tid, från 1870 till 1970, helt fantastiskt bra. Sen stundade en period som var problematisk, den sammanfaller till stora delar med att jag föddes och växte upp, så att jag är präglad av att det går ut för, att kronan blir mindre och mindre värd, att företag lägger ner och att industrilokaler står tomma. Men någon gång efter 90-talskrisen började det gå bra igen. Så det är den väldigt snabba sammanfattningen. Det finns tre perioder och den sista befinner oss fortfarande i faktiskt. Även om det råder delar meningar om exakt hur bra och hur länge det kan vara. Vad beror det på? Det finns förklaringar. Här försöker jag beskriva exakt hur fattigt Sverige var. Jag vet inte om ni vet att det faktiskt var svält i Sverige som han 1868-1869. Så gamla är ni inte. Nej. Ja, nästan. Ja, nästan. Precis. Och då gav andra länder i Europa bistånd till Sverige faktiskt. Men, ja, så här såg det ut. Vad är det som gjorde att vi därefter utvecklades och 100 år senare var världens fjärde rikaste land? Ja, det finns såklart 1000 faktorer. Men om man generellt sett ska peka på en, och då är jag här, nu kommer jag försöka att involvera publiken med 1+2 fråga. Jag har sållat ner förklaringarna till 3 stycken. En. Att det gäller att ha låga skatter så att det lönar sig att starta företag och tjäna pengar och utbilda sig. Kryss, lagstyre, inte korruption utan opartiskhet i den offentliga makten, tydliga privata äganderätter. Eller 2, att man får lov att handla fritt med resten av världen, frihandel och öppenhet. Om vi skulle få för oss att se vilken av de här 3 faktorerna som har starkast samband med BNP per capita. Vilken tror ni det är? Hur många tror att det gäller att ha låga skatter? Hur många tror att det gäller att ha lagstyre och ägande? Ganska många. Hur många tror att det är frihandel och öppenhet? Också en del. Kanske att det hade varit ännu fler om Katarina hade varit kvar. Svaret är kryss.
tydligt, jättetydligt. Här finns fortfarande ett samband, rika länder har mer frihandel. Men det är inte alls lika starkt som sambandet här. Det sambandet går inte alls som man kanske skulle kunna tro, beroende på vad man nu tror. Men det visar sig att rika framgångsländer i regel har högre skatter. Sen behöver de här sambanden inte alls vara orsakssamband. Jag skulle inte råda ett land som vill bli rikt och framgångsrikt att börja med höja skatten. Men det mest intressanta är att det starkaste sambandet faktiskt tycks vara ett orsakssamband. Det finns egenskaper i lagstyre, rule of law, och en statsmakt som inte är korrupt, som orsakar en bättre ekonomisk utveckling. Och det finns en massa olika sätt att försöka visa det där. Jag tycker att jag kan nöja mig här med att återge Ingemar Ståhls, den legendariska Lundaprofessorn som tyvärr inte är med oss längre, mycket pedagogiska exempel när han skulle övertyga folk om att rättsstaten var en fenomenal uppfinning. Han frågade studenter och doktorander, hur kommer det sig att den industriella revolutionen tog fart med just London som centrum? Kunde det blivit någon annan stad i Europa? Varför blev det London? Och svaret han var ute efter, som såklart är lite skarvat och tillrättalagt, men som funkar för att kommunicera intuitionen, är att där uppfann man rättsstaten. Det spreds ett rykte bland näringsidkare och köpmän att i London kunde även en utlänning få rätt i domstol. När det rådde oenighet så gick man till avtalet och försökte straffa den som hade brutit avtalet, även om det råkade vara London. Och då vill ju alla göra sina affärer i London, och så blev London det finansiella centret och vann jättemycket på industrialiseringen och drog då ifrån Sverige och andra fattiga länder. Man kan visa det här på en rad andra sätt, men skulle man nu idag pressa ekonom på en enskild faktor som förklarar att vissa länder har blivit rika och framgångsrika och andra sitter fast i fattigdom, så är det just lagstyret och ägande. Det krävs innan man kan börja handla och beskatta att man är överens om vem som äger vad och inte försöker skära ut från det. Det skulle vara jättesvårt för oss att konsumera väldigt mycket av det vi gör om vi inte fick lov att importera det för andra länder. Och tack och lov kan vi då också sälja det och bidra till andra länder. Skatterevolt. Ja, det där har ju Moderaterna pratat om under lång tid. Det är intressant att notera att deras stora framgångsval 2006, det kom när de slutade tjata om att Sverige hade så höga skatter och istället lanserade sig som Sveriges nya arbetarparti. Så, det enklaste sättet att förstå det där är nog att svenskar tycker att höga skatter är helt okej för att man får ungefär det man annars skulle behöva köpa för pengarna i alla fall. Så länge det fortsätter vara så kan man sannolikt undvika en stor skatteövervåld. Demografi och åldrande, ja, vi lever längre för att vi är friskare. Jag är inte säker på att det är ett problem, men det har konsekvenser att vi också får jobba lite längre. Men om vi idag lever tills vi är 80 och går i skolan tills vi är 20, så är det 40 år däremellan när vi får jobba. Och så går det ungefär på jämnt ut om vi sätter av varandra en krona. I framtiden kommer vi att leva tills vi är 100. Går i pension vid 75, går i skola till 25. Så har vi 50 år mitt i livet när vi jobbar. Och 25 år i början och 25 år i slutet när vi försörjer av andra. Så blir 50 även då. Så länge vi är beredda att jobba ungefär samma andel av livet så behöver det inte vara ett jätteproblem. Automatisering, robotarna tar våra jobb, jag tackar lov är väl det. Skördetröskor, bankomater, grävskopor har tagit massor av jobb som annars skulle vara jobbiga, farliga. Och vi talar om skogsindustrin, oerhört mycket effektivare. Så det är hela poängen med robotar, att de ska ta våra jobb så att vi slipper göra det eller kan göra något annat istället. Så, det som jag verkligen tycker är en utmaning och ett problem är att i denna väldigt avancerade ekonomi skapa möjligheter för nyanlända med mycket lägre utbildning än vad vi har att också snabbt börja försörja sig själv. Och det lyckas vi i dagsläget inte särskilt bra. Vad beror det på?
Min slutsats, väldigt kort, är att det skulle inte vara något problem om vi tillät människor att jobba under vilka villkor som helst. Fokuset är att vi vill inte. Det är därför som vi har bidrag och det är därför som vi har fackföreningar med stor makt och det är därför fackföreningarna gillar kollektivavtalen. Därför att det blir en garant för att lågbetalda jobb med dåliga villkor inte förekommer. Kruxet är att vad som är ett lågbetalt jobb med dåliga villkor ändras i takt med att ett land blir rikt. Det vi tyckte var usla villkor för 100 år sedan och det vi tycker är usla villkor idag är väldigt, väldigt annorlunda. Och det jag tycker vi ska påminna oss om är att det som ter sig som usla jobb med våra måttstockar behöver inte vara för de som kommer hit. Och väldigt ofta är det inte det när man ser vad de gör här och vad de jobbade med och skulle jobbat med om de stannade kvar i Polen eller Baltstaterna eller Syrien eller Somalia. Det där är egentligen nyckeln till hela den här diskussionen. Men det innebär att vi nog måste välja mellan det som kallas den svenska arbetsmarknadsmodellen och det vi kallar välfärdsstatsmodellen. Och då får jag avsluta med att försöka förklara varför jag tror att vi måste välja. Vad är arbetsmarknadsmodellen? Jo, det innebär att fackföreningar har stor makt, att kollektivavtal ska gälla och att vi inte ska acceptera det vi idag kallar enkla jobb med låga löner. Och det går alldeles utmärkt så länge befolkningen har en jämn och hög utbildningsnivå och kan vara lönsamma att anställa till dem. Tar vi då emot väldigt många, vilket vi har gjort, så kommer de inte att vara lönsamma att anställa och då kommer de att behöva försörjas i välfärdssystemet istället. Och det blir väldigt, väldigt dyrt. Så ska vi inte behöva lägga ner väldigt mycket på bidrag så får vi sänka bidragsnivån och då lämnar vi den svenska generösa välfärdsmodellen. Ska vi istället skapa förutsättningar för jobb så att vi inte behöver ha bidrag, då måste vi acceptera jobb med lägre löner och sämre villkor än vad vi är vana vid. Och då måste vi lämna den svenska arbetsmarknadsmodellen. Vilket vi kommer att välja har ingen aning om, men jag tror i praktiken att det är så debatten just nu ska förstås. Okej. Jag började med vaccinationsliknelsen, minns ni det? Och så frågade jag, vad är likheten mellan vaccinationer och institutioner och samhällspolitik? Jo. Den faktor som mest förklarar hur länder blir rika, sa jag, var rättsstaten och äganderätten. Tänk på det som vaccinet. Tänk sedan på Sveriges enorma framgångar som effekten, eller som att leva utan mässling. Och det är ju behagligt. Och för ett tag så riskerar man att glömma bort vad det var som orsakade framgångarna. Om alla tror att vi har en välfungerande rättsstat och en skyddad privat äganderätt, då funkar det ju bra. Även om vi inte har någon aning om vad vi ska göra när någon bryter mot äganderätten. Men det skapar ett sårbart samhälle när det plötsligt uppstår konflikter kring det mest basala, till exempel privat äganderätt. Och jag påstår att vi är där i Sverige. Sista bilden. För några år sedan på en industritomt i Malmö. Där hemlösa och EU-migranter bara hade slagit sig ner och börjat bygga hus. På en privatägd industritomt. Där ägaren till industritomten flera gånger hade vänt sig till olika myndigheter, kommun och polis och sagt att det bor folk på min mark. Det ska de väl inte göra. Vad har vi för rutiner här? Och där ingen visste vad man skulle göra. Det stod i socialtjänstlagen att en kommun ska ingripa vid nödläge, men ingen ville definiera exakt vad det där innebär. Polisen menar att de kunde inte vräka folk om de inte identifierade. Kronofogden ville inte hjälpa till med att identifiera folk. Så det här pågick i månad efter månad, i år efter år. Utan att någon visste vad som skulle göras. Till slut ingrep kommunen, men inte med hänvisning till äganderätt, utan med hänvisning till att det höll på att bli en sanitär olägenhet. Detta och en del andra sådana exempel tyder på att
vi har tagit äganderätten för given under så lång tid att jag är inte säker på att den funkar som den ska. Och om det då stämmer att äganderätten är fundamentet för hela ekonomin, då är det illa. Och då är det där någonstans man måste börja när man ska lösa problem, inklusive de som har migrationen att göra.